Välkomna ska ni vara serverat och klart. Gör en tumme upp om ni älskar ASMR med Sofia och Edvin. Varmt välkomna. People, look at this. Det är inte djur. Okej, vilken är din absoluta favoritdrink? Min absoluta favorit är det som är mest alkohol i på hela min... Nej, men jag ska... Nej, men det är... Long Island Iced Tea. Ja! Gud, har du druckit det? Nej, men det är inte gott på riktigt. Jo, men det smakar ju sött. Hör du ljudet? Det är ett bra ljud. Det är så gott. Men jag tänker idag så ska vi dricka en Rabarber Tom Collins. Oj, men gud vad den jag femma drack det. Får jag hälla i? Ja, men gud. Här. Får jag det? Ja, men det är klart du får. Gud, vad svårt. Så nu... Jag tror på det. Är det liksom avmätt rätt? Kan jag bara hälla på? Ja, det är bara hälla på. Nej! Mm. Nej, jag vill bara förstöra. En hemsk människa. Skål! Och välkommen! Skål! Tack snälla. Nu. Vilken alltså, härlig drink. Så trevligt. Ja. Får nej, man men dricka? Alltså, glitter. Ja, vi dricker. Mm. Mm. Alltså, det är sommar. Det är sommar. Oh. Vad tycker du om sashimi? Oh! Jag älskar... Sashimi. Helt rätt svar skulle det jag vilja säga. Det är så lyxigt och fräscht. Men visst är det en helsing. Så nu ska jag göra en liten... Men det är ju svårt. Ponsu. Jag brukar bara ta soja. Du tar bara soja. Ren soja. Och sen är man klar. Ja. Men om man har inte tid. Men jag tänker nu att... Vad är det du gör istället? Gud, vilken roast av mig här. Nej, men jag vet inte. Man tittar på tv, träffar en kompis, umgås, utvecklas som person... Men jag tänker vi får ju se om du lyckas liksom övertala dig. Du kanske tycker att det här är så pass mycket godare. Och vill ni så kan ni kolla in receptet. Den finns nere i beskrivningen. Brukar du fritera hemma? Nej. Nej, André. Det är ju livsfarligt. Men, det, men du ska få ansvaret nu bara för att du säger så. Ja. Alltså jag litar inte på den här för fem öre. Oh. Så, och en viktig sak att tänka på om man håller på att fritera hemma. Ett, ha lock nära till hands. Och ha en termometer för säkerhets skull. För har vi lock nära till hands? Men det finns ju hur mycket lock som helst där. Jag och ställer där. Det här med allt. De är för små till och med. Oj, vad snabbt. Förlåt. Gud, jag trodde det inte skulle vara så högt. Förlåt. Åh, gud, jag har min puls. Nej, det gjorde inte så ont. Det var inte bara med att jag blev rädd. Det hade kunnat vara typ jättetrist. Jag var inte med någon sorts... Usch, vad starkt. Det var så högt. Förlåt, det var inte meningen. Förlåt. Usch, den är så elak. Förlåt. Nu börjar den här bli varm, så vi testar lägga ner den. Sen får du vara beredd nu och plocka upp dem. Just det, den är klar. Ja, den är klar. Så lägger du den där bara och torkar. Ja, men det är ju såna här. Såna här har man ju ätit massor. Ja. På krogen. Och nu kan du göra det själv. Och man kan ju som sagt lägga upp det här hur man vill. Ja. Man kan ta rispappret så här och lägga fisken på. Men vi ska lägga upp lite snyggare, tänkte jag. Så att vi börjar med laxen. Och vi ska bara lägga upp några bitar var. Mm. Men det kommer bli snyggare. Det är alltid sånt här med plating. Att i början tänker man, vad håller man på med? Man börjar ju bland dem från början. Kan det bli så här, men gud. Det beror på vad det är till för. Alltså jag tar ju mycket bilder på Instagram och sånt. Så att vi bara lägger på de här lite fina. Mm. Så lägger vi upp det lite så. Får jag bryta av rispapper? Ja. Är de varma? Nej. Och sen tar man någon liten koriander löv på. Så gömmer man det lite under de här rispappret. Nu kör vi. Vi smakar av det här och sen så plockar undan lite och kör på varmrätten. Gud vad roligt. Yes. Mm. Du bara kör det. Mm. Det är bara gråkade. Ser du? Det var så gott. Hör man det här om man gör så här? Jag vet inte, jag känner att man vill ändå få med det där krispiga. Mm! Gud vad gott! Ja, bra. Okej, till varmrätt. Mm. Så kommer det bli krossad potatis, smashed potatis. Oh my god, jag älskar smashed. Nej, men jag skämtar inte, jag lagar smashed själv. Ja. Men det är det du ska få ansvar för nu. Du ska få pynta det och göra den skitsnygg. Du har en form där. Oj. Massa färsk potatis som är färdigkokad. Så du ska bara är det färsk potatis? Ja. Gud vad gott. Åh, ja. Oh, gud vad bra det blir redan nu. Ja. Nu bara kör jag. Det märks att jag har gjort det här förut. Visst. Nej men. Vad? Det är ont i mig. Nu ska jag bryna smör då. Ja. Jag kan säga så här, det är en helig grej i min familj. För min mamma kan inte laga mat heller. Alltså ingen i min familj kan laga mat. Men mamma, hon bränner av smör. Ibland. Alltså bryner smör? Ja, men det kallas att vi säger bränner av. Så nu bränner jag av smöret. Ja, nu bränner du av smöret. Så... Men du ska inte bränna det på riktigt här. Nu blir jag orolig här. Nej. Hur går det för dig med din uppgift?
Jo, men det går bra. Jag håller på att bryta sönder, alltså burrata som man bara så öppnar upp så här lite härligt. Ja, det är så trevligt. Och det här är också så här världens enklaste sallad som funkar till nästa. Det är bara balsamvinäger och burrata, nektarin eller persika. Och du kan ha jordgubbar också, jättegott. Så somrig. Och så är det bara somrig och härlig. Ja. Så ska man ta lite citron på. Superviktigt. Vill du ha en gåta? En gåta? Vad är det man brukar säga? När kokar mjölken? När man vänder ryggen till... Är det inte något sånt? För att man alltid bränner mjölk. Nej, vänta. Är det inte det? Hur är det en gåta? Ja, men vad säger man? Ordspråk? Alltså så. Vad säger man då? Det är ju typ en gåta. När bränner, ja, när bränner man mjölken? Ja, jag menar så. För det är så jävla sant. Och nu är det bara full sprutt. Låtsas att det är en grill. Man ska alltså varma pannor, eller hur? Så varma pannor. Och det är därför det är liksom... Ah, nu är det bra, eller hur? Ja, jag ser absolut ingenting. Nej, men det här är bra. Känner du hur man ska säga? Jag dör. Alltså, people, look at this. Oj, hörni, nu. Var med på vändningen här. Jag ställer mig här. Oj. Jag tycker att du gör jättebra ifrån dig. Det går bra med spicen. Det går bra med spicen. Spicen ligger snyggt på bädden av salladsbädden. Och glöm nu inte att prenumerera på kanalen. Och tryck like. Tryck like. Och notification bell. Tryck på allt. Tryck på alla knappar ni ser. Men gör som jag säger. Nu tog jag gör det här blir bra. Det blir skitsnyggt. Tycker du det? Ja. Och sen vill jag ha salt och svartpeppar på. Ja, gud vad man pepprar för lite. Jag är imponerad av folk som kan steka kött. Gud, jag fick lite så när man drar en nagla mot en svart tavla av den här den där? Ja, fick du inte det också? Nej. Det låter som en saltform. Ja, det är verkligen. Klassiskt salt kvar. Klassiskt salt. Nu sticker jag mig över det här för att ta lite det är helt okay. Citron. Återigen, citron på allt. Ska vi ha citron på smashed också typ? Eller? Ja. Det är bara att ta den. Alltså, det här blir gud, bra som helst. Vilken sommarmeny. Ja. Nej, men nu, och vi är ju typ klara. Mm. Gud, det smakar så mycket. Oops, så lyfter vi över den här. Det är pepparn. Nu chimichurri in på och den har ju som sagt massa ramslök i och inget blaj utan nej. Det är bara god mat. Det är och mat. Nu ska vi göra dessert. Vi ska koppla samman lite med fördrinken. Det bästa är en sån här röd tråd i middagen. Mm. Så vi drack en rabarber Tom Collin med mynta och nu kör vi rabarber som snyggt nog har legat till. Nu ska vi inte ta. Nej. Vad var det där för tanke? Ja. Här. Så tar vi ut rabarberna ur ugnen som bara har legat med smör och socker. Jag vispar grädde. Du vispar grädde? Åh, gud vad spännande. Ja. Nu ska du vispa lite med färskost. Och gud vad gott. Vit choklad och vispa allt ihop. Nej, vad gott. Tills det blir fluffigt. Gud, du har verkligen lagt ihop så tre goda grejer. Åh gud. Det går så bra. Oj, jävlar. Man ska vispa grädde fort, va, eller hur? Vi kör på det nu, jag tror. Vilken extrem... Snabb visp. Vilket det låter som att det går snabbare. Det gör faktiskt det. Jag dör. Det är som att de gasar. Jag dör. Jag tror att det är... Alltså det går på en sekund. Oj förlåt gud. Ja, men det ser ju. Det får jag leva med. Men alltså, ska vi, vill du smaka lite av? Men ta en sån och smaka. Om du ska... Du Maja Grävnos. Det är ju söt. Det är lite jag nu. Du är typ lite lik. Det är så lik. Alltså om jag var en karaktär, vad är det för... Nej men Maja Grandos, 100%. Nej men jag släpper allt annat. Uppsala, hon är en katt. Ja men i vilken show? Är det Disney eller vad är det? Nej det är, fan vad heter det? Vad heter det? Pelle Svanslös. Är Maja Grandos och Pelle Svanslös? Vad handlar Pelle Svanslös? Det är ingen som vet. Jag vet inte. Nu ska vi plita. Nu är vi seriösa. Nu ska vi plita. Det bästa med det här är att har man en sån här snygg... har man en sån här snygg form så kan man ju faktiskt bara ställa fram den så här. Det ser ju härligt ut med rabarberna som är läggat i smör och socker. Har du någonsin gjort ett så här ägg? Förstår jag menar när jag säger ägg? Ja. Ja, du menar så? Oh my god. Nej men gud vad svårt. Skulle du vilja prova att göra ett ägg? Ja, alltså man gör så där, man står lite så... Vi behöver fler där. Okej. Det letas skedar. I alla fall en sked. Det letas skedar. Men det där blev bra.
Snyggt nog kanske. Det är skitbra. Ska jag testa? Gud, jag har skrattat så mycket. Okej, då ska vi se här. Är du vänsterhänt? Jag vet inte vad jag gör. Men jag är båda hänt. Nej, men tänk att du ska dra med i kapp. Tänk att du ska skrapa den ena skeden, ska liksom skeda den andra skeden. Jaha, alltså här. I okay. Botten. Men du säger... Det är så nära. Åh, titta! Nej, men gärna! Du fick säga vad fint du gjorde! Oh my god! Hör du, det är nej. Du heller... Ja. Sådär. Så. Jag tycker att det är jättefint. Lägg på lite mynta på det där, ja. Så blir det ju liksom magi. Så ja, men det blir... Det, ja, det är ju pinsamt. Nu har vi käkat förrätt. Köttet är klart, potatisen är klar, salladen är klar. Vi har till och med gjort snyggt upplägg här på desserten. Så nu måste vi duka. För nu ska vi sätta oss ner och bara käka. Är du bra på att duka? Nej. Det var fint! Det känns som att du är en sån duktjej. Ja, men jag tycker det är kul att duka. Ja, det är ju kul om det ser snyggt ut. Är du så här perfektionist? Nej, alltså verkligen inte. Jag är... Vad är motsatsen? Jag vet faktiskt inte. Lite hipp som happ. Men har vi... Ska vi ha bestick? Det är det bestick har fan. Vi. Vinet ska ut. Vinet ska ut och ner i magen. Gud vad gott. Jag tycker man måste ha salt och peppar framme. För det är lite här känsligt. Vissa är lite rädda ibland för att salta om man har lagat mat. Att så här, åh, får jag ändra? Det är ju inte det. Jo. Nej, men vad du folk som säger, jag är saltoman. Man är så... Men snälla, släpp det och bygg en annan personlighet. För guds skull. Ja, då har vi maten här som vi har lagat tillsammans. Alltså, det är inte ganska snyggt ändå. Det är helt sjukt. Och vi har massa kött med chimichurri och ramslök. Och sen har vi smashed. Smashed och du kan ju berätta och presentera vad det är. Det är smashed potatoes, det är kokt färsk potatis med sås. Nej, men det är brynt smör och gräddfil och salladslök. Vårlök. Vårlök. Annat namn. Så gott. Så gott. Och en sallad med bräta, nektariner är på nu, lite ruckla i botten. Lite pepprighet och så har vi balsamvinäger. Gud vad gott. Ska vi presentera desserten nu? Ja, presentera desserten på en gång. Jag kan ju hålla som en sån här servitör. Ah, har du jobbat som servitör? Nej. Nej, men du kan ändå. Alltså ett annat liv. Andra var så, jag var en ko i ett annat liv. Jag var servitör. Vem säger att de var ett ko i ett annat liv? Men inte det en sån grej man, eller? I don't know. Jag tycker att du gör ett bra jobb. Plitar du? Jag plitar lite. Ja. Nu blir det ju väldigt mycket så här share food. Det behöver det inte vara. Men det är det trevligaste som finns. Men börja alltid från mitten. Det är en sån sak jag brukar säga till folk som bara, men hur ska jag tänka nu om jag ska plita? Börja från mitten. För när folk lägger en liksom kant runt om och ett hål i mitten så undrar man vad de håller på med. Riksmodellen, gör man inte det? Att man ska lägga liksom i kvartar. Jag vet inte sjutton hur man tänker när man gör så, men det ser väldigt märkligt ut. Ja, är ni varsågoda? Nu, varsågoda. Det är så artigt. Exakt. Att inte vänta, eller att vänta tills någon säger varsågoda. Ah, ja, gud ja. Men har du vuxit upp i en familj där man bara hugger in, eller har man liksom sagt det? Vi är inte djur i min familj. Nu börjar jag äta. Då hugger vi in, vi tar ett smakprov. Och är det så att du är sugen på lagrar så finns det som sagt i beskrivningen och... Håll nu utkik, för det här var ett avsnitt. Det första avsnittet i den här serien på Serverat och klart. Och ni vill inte missa de andra, så glöm inte att prenumerera på kanalen. Mm. Alltså... Smakar som sommar. Ja. Mm.